Sanningen är fin, Lars. Ser du, Lars? Här är mandel. Mandelblom, kattfot och blå. Det var inte stor yta jag hade mandel på. Jag kan sätta nästa år igen här i sanden. Fruktansvärt jobbigt, Lars. Jag skulle behöva en dräng här som plockar potatisen. Det skulle vara fint. Titta vilka stenar jag hittar i landet. Det här är malm. Det här är tunga saker. Det här är ingen granit och ingen gneis. Det här är fina grejer. Det är bastusten. Det är till och med rostigt. Men jag måste fortsätta, Lars. Jag kan inte slå dank nu. Jag har de åren kvar. Det är åren kvar. Jag skulle haft potatisgrepet, men den jäveln är så vringlig. Det hjälper inte till de här små heller i alla fall. Såna här luringar, vet du. Det går inte potatis. Det hjälper inte potatisgrepen till. Det är sant. Det regnar fram snart. Det är sant. Nu ska vi gå på de åren. Dior, Dior, var det lilla Dioren, Dior, Dior. Här ligger potatisgreppen, men den är så jävla ranglig. Här ska vi fortsätta. Det är några meter kvar. Här har vi fröer också. Det är kul att vara i topp. Pepparoten kommer här också, Lars. Jag satte den här borta också. Här finns pepparrot överallt snart. Här finns det pepparrot. Någonstans. Här kommer den. Här är pepparroten. Han kommer här. Han skiter i kirskålen. Han skiter i kirskålen. Eller hon. Ska vi säga han eller hon, Lars? Vad syns det är det? Va? Se vilket fint upphäng jag har gjort på äppelträtt här. Det kallar jag för professionellt. Ska jag så här också. Ska det gå? Så. Så. Då blir det rakt. Ska jag kratta till och se om det kommer någon potatis? Ja, jag kan synga till ett lite så katten får en liten bra toalett. Är det så, Lars? Jag kommer fräcka fram några plog till. Oj, vad kvickrot det finns på kanten här, men jag får nog... Jag sätter potatis här nästa år också. Blasten, det tar jag inte bort. Det är fan. Fyrbacken, han kan ju sånt här. Nu kan jag inte filma mer, Lars, för jag måste vara produktiv. Du kunde få komma hit och filma. Petsson håller på här. Petssons brorsa. Nu kan vi det här. Hej då.